Så var det gatter. Jag tycker att inte, men det ska bra va? Jag vet inte vad stod på drönn fra här. I lötene det packarbeten vi har kommit in och tryckanten. Nej, det är något färre som vanligt är att synka den goda gamla tygen renner så strömmer ja. Så, nu ska jag pröva att komma på luften efter. Point has been updated. Take off. Som du kan se så är facklan nu kommer till tryggande. Färgen till Roma så vet jag att du får på sjur. Så färre närskast i stora brätsen jogen. Så färre facklan nu i ballet. Och så är ett förfärligt löve vänner. Gott nu kör det grej. Jag bjuder till att skriva till mig på Facebook. Fantastiskt att höra. Otroligt. Stottlar och vet att jag nu kör det till dikt Eisning Weijer i Danmark.
det hackar i sin rydjadingen så är det att jag tar till vinterreisen ur dronen med en förväxt vid skottet. Ser jag flott. Bultrar öjligt tycker. Helt otroligt att jag tycker. Detta var vi av i Asta hela. Det är Angel Eve.
Jeg flytter det sin til frekk fra forvers nå. Jeg ferdig dette på, men jeg lytter det. Så det nu får jag snart i bröder. Så det snart ligger. Jag ser ut att vara rätt långt och vinter akkurat nu. Det kan gott vara att jag må länta dronda. Det kan gott vara det går. Det är rätt långt och vinter akkurat pant nu här som jag stannade så. Jag hoppas jag klarar sin rätt. Jag må flicka nian och länta det går. Det är så något vinter nu. Nu ska jag lycka vänta det. Så läs när nu kör jag ut nu. Nu är det kanske sista skottet färdigt. Det rockar inte vi. Det plejer att vara så att jag tar en paus och så lovar det allt upp att det. Så för att tacka för det för det. Det ser ut att det är det som nyttjar allt i varje för det är. Vi ska vänta att det kan boila det så att det kan få en myndaträtt. Som det kan höra så är batteriet jag resten projekt blev uppe nu så. Jag hoppas att det har haft det gott fullt och för att de har gått att hitta det så vitt idag. Så tack för det för det.